Vad behöver ni komplettera truppen med innan ni är klara för säsongen 2017? Vi kommer att se över och få in ett par, tre nya spelare. Kommer vi göra. Och självklart kommer vi titta på mittbackspositioner och mittfältspositioner som vi har börjat titta på. Vi kommer ganska långt i de processerna. Så vi hoppas på att vi ska hitta rätt. Får ni behålla Erik Israelsson? Ja, det är ett litet frågetecken eftersom han pratar med en utländsk förening. Vi får se, han kommer hem idag så vi får ta det därifrån. Vad hoppas du på det här? Alltså det är alla fotbollsspelare ström någonstans att få komma utomlands och spela fotboll. Och då vet vi om att även våra spelare tilldrar sig intresse. Och Erik gjorde väldigt bra för oss under de här åren han har varit här. Så att, det är inte konstigt att han har intressenter efter sig. Han var vårt bästa målskytt och så vidare. Så att, men han står under kontrakt så att det kommer bli förhandling i så fall om Erik vill röra på sig, och då får vi se så att alla parter blir nöjda. Vilken typ av spelare vill du helst ta in nu? Ja, så vi har ju tappat både Lars Sätra och David Boviklander, så vi måste ta in en mittback. Det ser vi. Vi kommer fylla på med en mittback från våra egna led, Marcus Degelund. Men vi kommer också titta på den positionen utifrån, det kommer vi göra. Sen är det väl inte så där jättekonstigt att vi tittar på en mittfältare också. Nu har jag hämtat tränaren från Danmark. Tittar ni ditåt när det gäller spelare också? Ja, vi tittar ju ganska brett över lag, men det är självklart att danska marknaden är under lupp eftersom Jakob känner till och väldigt väl. Så det kan nog vara en möjlig marknad för oss, svarar jag. Hur nära är ni att knyta till någon av de här nya spelarna som ni behöver? Vi är ganska nära, det är vi. Det är lite olika detaljer som återstår på några av dem. Hur snart tror du att affären är? Om allt stämmer så hoppas jag att vi ska kunna ha minst en eller kanske till och med två spelare med oss på träningsläget nästa tisdag.